Hej! Idag ska vi titta på Bender by Björn. Det är en handbender som man sätter på gitarren utan att behöva fräsa upp massa, så kan man då B och G-bända med den här, ska man kunna. Den är gjord i Sverige, designad av Björn Jakobsson, tillverkad i Sverige, svenskt stål, superfin. Jag ska plocka upp den här. Jag ska sätta på den förresten på min Penn Telecaster, också gjord i Sverige. Utav Perra uppe i Norrland. Så nu ska vi se på den här, vad det är för någonting. Så här ser den ut. Väldigt fin, väldigt bra. Den sitter så här, man kör med armen här på. Ding, ding. Den här ska bara vara att stoppa rakt i på ett sånt, om man har en sån här vinterstall. Finns också för Les Paul-gitarrer och sånt, men den här ska vi sätta på här. Så ska ni få följa mig när jag sätter på och testar den här. Häng på, tja! Okej, jag har pre-bakat lite, tagit bort strängarna och nu så ska vi titta på hur man installerar den här. Och det jag ska göra nu det är att jag ska enligt instruktion då dra tillbaks de här fyra hela varv för att den ska ner liksom här bakom så här. Så att jag tar en skruvmejsel och så drar jag fyra hela varv. En, två, tre, fyra, så. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. Så där ska vi se. Borde räcka. Japp. Har vi dem löst. Då ska vi ta det här och så ska man trycka bak de här. Det var lättare sagt än gjort. Så jag får ta en i taget. Så där kanske. Så där. Och så tar man det här. Så där. Perfekt. Det gick ju lätt att sätta dit. Ska man dra till de här framåt så här så att de verkligen nyper tag i stallet. Det var ju väldigt lätt att få på det där. Så där. Då ska jag stränga den här. Och det viktiga är hur man sätter i kulan i de här sen. Så att jag sätter i strängarna och sen så återkommer jag. Okej, då var det klart. Det tog inte längre än att sätta på strängarna faktiskt. Och den här har ju två lägen. Den har både då G och B-bänder. Man kan då välja vilket man vill ha. Så att nu trycker ner eller drar upp. Nu är det helt enkelt B-strängen. G-strängen. Så nu ska jag bara låta strängarna dra till sig lite grann så kommer det lite ljudtest också. Vi ses! Okej, då har vi Bender by Björn på plats. Superenkelt att sätta på, måste jag säga. Den har två lägen som sagt var. Utdragen så är det B-strängen, nedtryckt så är det G-strängen. Intoneringsskruvar här som bestämmer hur långt själva liksom bänden ska gå tonartsmässigt så. Och så här låter B-bänden till exempel. Om man vill ha G. Till exempel. Ja, nu är det bara att öva helt enkelt. Och jag har inte spelat så mycket B och G-bänder innan så det ska bli superkul att nörda ner sig i det här. Som sagt, Bender by Björn, superlätt att sätta på, kolla in den. Jag tror att det kommer bli kul som helst att testa det här. Så får vi se vad det här leder till. Tack för att ni tittar, ha det fint, hej!